Välkomna allihopa till en ny video på kanalen. Idag ska vi göra ett litet experiment. Som ni ser så har vi alltså mitt lag här på skärmen. Och det ser väldigt stabilt ut, tycker ni säkert. Och jag måste säga en sak. Jag har lite problem med Pogba. Han kostade mig när jag köpte honom 685 000. Och han är inte ens värd kanske 550 000 nu. Så jag har förlorat säkert typ 150 000 nästan bara på Pogba. Men i alla fall, kolla in hans stats. Han har spelat 196 matcher. Han har bara gjort 30 mål och 38 assist. Det är verkligen inte mycket för att ha spelat så många matcher. Och speciellt som en spelare som Pogba. Man antar ju att han skulle vara riktigt, riktigt bra. Och jag är säker på att många, många av er vill jättegärna ha honom i sitt eget lag liksom. För ni vill jättegärna prova honom. Men han verkar inte vara så bra för mig och därför ska vi idag göra ett litet byte. Vi ska göra ett litet experiment. Vi ska ta alltså bort Pogba och så ska vi köra Kante! N'Golo Kante! Han är så rolig den här killen för han är så bra alltså i verkligheten. Ni ser ju bara hur det går för Chelsea och därför tänkte jag vi ska prova N'Golo Kante! Som CDM, vi kommer alltså göra samma sak. Vi kommer byta Kante och Eriksen in-game. Och vi får helt enkelt se om N'Golo Kante kan spela bättre än Pogba. Så ja, och nu spelar jag in det här alltså på en lördag. Och på en lördag så betyder det att det är Foot Champions som är på G. Och jag tänkte, vi hoppar in i Foot Champions matcher. Och det är där de bästa är. Så får vi se om N'Golo Kante kan prestera för oss. Jag provade honom lite innan alltså. Så bara som ni vet så har jag spelat 5 matcher med honom. Han har gjort 2 assist redan. Så jag tycker redan om honom. Men jag har inte spelat in det här på YouTube. Och det är det som vi ska göra nu. Som ni ser, jag har inte spelat någon för Champions. Det är för att jag inte har tid tyvärr. Det kommer säkert komma någon period där jag kommer kunna spela för Champions. Men just nu är det inte den tiden. Man har aldrig problem med att hitta motståndare när det är för Champions, vilket är bra. Vilket är bra. Där är alltså hans lag. Ett väldigt bra lag. Han har Forsberg där in form. Och Sommer, Robben, Lewandowski där är jobbig. Lewandowski är en riktigt bra anfallare måste jag säga. Jag har provat honom, jag tyckte han var fantastiskt bra. Då ska vi ta och flytta N'Golo Kante till CDM. Så där. Det var allt som behövde göras. N'Golo Kante har alltså 95 i uthållighet. Alltså den här killen här kommer springa i 90 minuter, inga problem, så ja, det är bra att ha Kante där. Nu ska vi se då hur N'Golo Kante presterar för oss. Kante, N'Golo Kante, N'Golo Kante, stoppa honom. Alltså Kante är så kort, men han bevisar för hela världen med sin längd att det behöver inte, att man behöver inte vara lång för att vara en bra CDM. Kolla Kante, nej men vad face Kante. Järn Kante, ja men vad face Kante. Åh nej. Mamma mia. Ja då Luis. N'Golo Kante. Kante, N'Golo Kante, skapa honom. Oj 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 Kante. Ja men hur tur får man ha. Jag var ju förbi. N'Golo Kante. Ingen kan hantera Kante. Åh nej, N'Golo Kante. Så fort han får bollen så är det Kante som kommer. Nämen, vi klarar oss. N'Golo Kante, inte för att det var han då men ja. Och så har vi Mané. Bra boll Libra. Mané, Mané är så kylig. Teamaren, yes. Vi leder 1-0 i vår första för Champions match. N'Golo Kante. N'Golo Kante, kom igen Kante. Kante, Kante, Kante. Kante. Kante, do something. Tillbaka till Eriksen som skjuter till Ibra. Men Ibra nickar ner den. Men varför? Den vill inte byta till Mané. Jag nickar ner den till Mané och jag vill inte byta till Mané. Så Ibra nickar ner till sig själv med andra ord. Bra spel EA. Bra spel. Kante. Kante, N'Golo Kante, N'Golo Kante, N'Golo Kante, N'Golo Kante. Nej, jo. Vi klarar oss, N'Golo Kante.
lägger den där som skottfintar och så finessar in den. Martial, du måste göra mer mål, men min Martial är inte så bra på att göra mål av någon anledning. Men så fort jag möter någon som har Martial, han är inte bäst i världen. Varför är det alltid så? Alltså så lång tid, ni fattar inte när jag tryckte på X typ förr igår och han passade nu. Kante, du är bäst i världen. Alltså det här killen måste vara den segraste spelaren. Han trycker inte på X någon gång. Vad är det för fel på honom? Ska du spela eller du trycker aldrig på X? Alltså vad är det för fel på den här killen? N'Golo Kante. Alltså, nej men nej domaren. Han filmar. Kan jag få välja Kante, tack? Se, kolla vad det är, så man mår så bra när man väljer Kante. Kom igen då. Får vi in något, Louise? Ja, vi fick in den. Det är inte ofta jag mår och han ska få kolla på varenda replay. Bra, Louise. Jag gör nästan aldrig mål på hörna. Nej, det var inte ens Louise, det var Martial. Okej, okay, I don't know. Kante, ska du göra mål på din video? Oj, han kan knuffa iväg allihopa. Ska vi prova Marquisio? Och så kör vi en sån. Gå, en gol. Inte en gol. Easy. Easy, easy. Den här mannen är 99 i pace. Det är helt... helt äckligt alltså. Det är synd om honom. I'm so sorry. Så går det när man har money. Så kyler du är i samma plan som Nazgul. I samma plan som N'Golo Kante. Ah, vad roligt lag jag har alltså. Det är så roligt. Han vägrar spela nu också. Han spelar inte. Så nu är det vår chans för Kante att få ett mål och visa hur bra han är. Vi fick ett mål med N'Golo Kante. Och vilket mål det är med vänstern. Har han trestjärnig weak foot? Alltså han har bättre weak foot än Pogba. Alltså Pogba brukar missa sådana lägen. Det är det jag stör mig på. Jag vet att Pogba inte gör mycket mål. Och jag begär inte mycket av en som spelar på CDM-position att göra mål och så vidare. Men får man öppet läge eller Pogba som är riktigt bra på långskott, får man ett riktigt bra läge för långskott och han inte sätter den, så blir jag arg. Hellre skaffa någon som inte kan skjuta och när han gör mål så blir det liksom, oh wow, han kan göra mål. Så Kante just nu föredrar definitivt över Pogba. I'm sorry, så är det bara. Så om ni undrar att ni ska spara till Pogba så säger jag nej, köp N'Golo Kante. Okej, låt oss prova någonting då. Vi tar bollen med Kante och så skjuter vi ett långskott. Om det går. Så. Och så provar vi långskott med Kante. Vilket långskott det var. Wow Kante. Jag gillar, alltså även om det inte gick in, så gillar jag hur bollen liksom flyger i luften. När Pogba skjuter, jag lovar, bollen går så här. Det går så. Den dyker ner. Den åker inte upp så här som en raket. Utan den dyker ner så här som om den har typ topspin. Jag gillar inte det. Faktiskt inte. Ni vet, jag vill att bollen ska upp i krysset. Ja, vi kan se att Kante fick 9,3 matchbetyg. Han var nästan man of the match. Om inte det vore för Nazgul Zlatan Ibrahimovic. Jag tycker vi kör en till. Det var så kul så. Och vår andra motståndare har också N'Golo Kante. Och han vet ju säkert att han är bra. Och han har... Battland i mål, ja, det ser ändå väldigt bra ut. Det verkar vara som om den här killen är typ... Han tar Foot Champions riktigt seriöst. N'Golo Kante! Han är bäst, jag säger det nu. Han är så grym. Även om han stats inte säger det. In-game är han hur bra som helst. Ingen lätt match här, måste jag säga. Jämfört med den... Oj, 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 vad är det nu som händer? Inga problem. Kom igen, rensa. Oj, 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 bra. Första typ chansen i matchen tror jag. Ganska låst match, typisk Foot Champions match. Gå man ner, snälla, ja, kom igen. Och så till Ibra. Eller till... Ah, varför gick den till Kante? N'Golo Kante. Ah, ja, det var vår första chans för matchen. Ja då, mycket bra boll, Eriksen. Till, man är som kan straff. Men det där ska ju vara straffdomaren. Va? Man får inte tackla sådär. Jag håller på att skjuta.
Ja då, till Marquisio. Marquisio som trippeltappar in med den. Och det är 1-0. Och det är 1-0. Så ska det se ut. Bra boll ut till Marquisio. Alltså vilken för mittfältare han är, Marquisio. Marquisio och Kanté. Vilket par det är där på mittfältet. Kan man ha bättre mittfältare? Jag tror inte det. Ja då. Kom igen, gör det 2. Eriksen, och det gör han. Nasgol till Eriksen. Vad är det som händer i andra halvlek? Direkt. Vi bryter bollen och Zlatan bara driver bollen. Och Eriksen. Uff, vad nära det där var. Bra Eriksen. Ja, Zlatan. Oh, det går till Mané ändå. Till Zlatan. Zlatan nu, 3. Kom igen. Vad är det som händer? Rage-quitta. Oh my days, det här blir perfekt för YouTube. Han fick nog, han pallade inte spela mot mitt lag. Marquisio fick väldigt bra betyg, han gjorde assisten där, va? Ja. Kanté, han var ändå stabil även om han fick bara 7,6. Alltså jag gillar Kanté, jag måste säga. Just nu gillar jag Kanté definitivt mycket mer än Pogba. Jag vet inte, jag kommer inte sälja Pogba ännu. Han kommer kanske komma in när jag har väl tröttnat på Kanté. Om jag tröttnar på Kanté. Men ja, nu är det N'Golo Kanté som gäller. Och ja, vi fick våra 2 vinster där. Då är experimentet över. Vi har alltså N'Golo Kanté som jag tycker förtjänar en plats i mitt lag. Och ja, han förtjänar platsen från Pogba. Just nu tycker jag om N'Golo Kanté mycket mer. Bara för att det går bra för honom även i verkligheten. Så jag gillar honom bara ännu mer just nu. Och ja, jag tycker definitivt att ni ska skaffa N'Golo Kanté i ert lag. Om ni inte redan har honom. Det var alltså allt för den här videon. Jag hoppas ni tyckte om det. Om ni klickar på det i:et som är här uppe någonstans. Så kan det ta er till nästa video. Och ja, mina sociala medier. Nej, de ligger där. Den sidan. Mina sociala medier. Och ja, följ mig där. Och så syns vi på nästa video. Arigato allihopa.